Under 3 dagar var det klarinettfrossa på Musikaliska. Emil Jonasson och blåsarsymfonikerna inledde. Emil var förutom solist även en inspirationskälla under hela helgen. Aldrig varit med om något liknande i hela mitt liv. Det har varit, jag försökte tänka på någon aspekt av klarinetten som vi har missat att ta upp. Jag kommer inte på det. Allt har verkligen varit med. Det finns till och med en uppteckning då från 1800-talet någonstans i Västergötland där det då står att funnits icke-klarinettspelmän så fick det dansande hålla till godo med fiolspelmän. Så. Kvällen avslutades med finstämda klanger och magiskt stämspel av Svedala Trio. Lördagen började med Emil Jonasson, Fake it till you make it. Så min filosofi är väldigt enkel. Kan man det långsamt så kan man det snabbt. Och inte tvärtom. Och då menar jag verkligen att alla de här snabba, om ni som var liksom i vår nivå, det var bara... De har alltså övat. Det är tempot max, inte snabbare. Jag har kontroll på alla tonerna i det tempot. Det gör jag, gissa vad. Ja. Är lärare på Lilla Akademin och frilansmusiker. Hon spelar ofta med blåsarsymfonikerna. Jag använder legatospelet som en grund. Både för små barn när de lär sig spela klarinett, men även när jag övar om någonting är krångligt. Klarinettsektionen ur Arméns musikkår var med hela helgen. Deras marschseminarium bjöd på mycket bra och handfasta tips. Alla hopp värdet, mindre tunga med luft. Frasera hur ni vill, så länge ni gör det tillsammans. Buffé Crampong, Jonas Näslund AB och Windcorp var på plats med klarinettutställningar och support. James Cantor bor i Los Angeles och är en välkänd tillverkare av munstycken. I USA träffar han ofta svenska studenter och han ser Stockholm som klarinettens huvudstad i världen. There are so many clarinetists here working that are among the very best clarinetists in the world. I hear their students play and I get the same impression. Now in the US there are some students who have come to the US to study. Many of them find their way to my house to buy mouthpieces. They play and it's incredible the level of clarinet playing. It really is the clarinet capital of the world. Thank you.
du spelat klarinett? I cirka 1,5 år nu. Oj. Inte så länge. Ja, och känns det gå bra? Ja, det går bra. Under rubriken Orkesterglädje samtalade Lotta Pettersson van den Poel med Sölve Kingstedt, tidigare soloklarinettist och mycket uppskattad lärare på Kungliga Musikhögskolan. Vi har en bild här som vi ska titta på från tiden där. Ja, herregud. Jag måste säga, den äldre mannen som sitter längst ner till han, till höger, vet du vad han heter? Han heter faktiskt Figgen Olsson. Ja. Och den där lilla killen som står till höger om mig, han heter Erik Larsson, han blev sedan kornist i operan. Han har jobbat jättemånga år på operan. Vi är lika gamla. Och den bistre mannen längst till höger med klarinetten, det var min första klarinettlärare. Han var stenhård. Sölve Kingstedt har varit soloklarinettist i Gävle symfoniorkester, Radiosymfonikerna, Hovkapellet och Filharmonin. Men hans första orkesterjobb var i Gävle. Har du några speciella minnen från den tiden, i ditt första jobb? Ja, första repet. När jag kom dit som anställd så spelade vi Beethovens 8:e symfoni. Och det var alltså, jag fick en chock av glädje. Det var så... Hela kroppen, det går inte att beskriva. Det var, jag tänkte, så här ska det vara. På lördagskvällen var det återigen dags för klarinettklubb på stallet. Söndagen bjöd bland annat på ett uppskattat seminarium med Filharmonins klarinettsektion. Han har spelat allt som Mozart har skrivit för klarinett. Det som är mallen för dagens symfoniorkester, det är den orkestern som bildades i Mannheim på 1770-talet. Alf Hörberg hade även ett mycket intressant seminarium om tidstrogna instrument där Jan-Erik Alm och Stefan Harg var med och spelade basetthornstrio. Always a big thrill for me to come back and conduct this orchestra. We've been working together over many years, every on and off, but it's an ensemble that is really high quality. It's really enjoyable to work with. So those two things, meeting old friends, making music with old friends, and doing something new at the same time. Do you have any highlight, anything special that you... For me personally, the concerto, the Christian Lindbergh's.
när jag fick höra att det var så många klarinettister som skulle komma hit och spela på konserten, så tiggde jag och bad om att få skriva ett eget stycke. För att när i sin karriär har man chans att göra någonting för en klarinetthord. När jag skrev det här i datorn så hörde jag liksom soundet där. Och det lät ganska coolt, tyckte jag. Och så första repet, när jag fick höra det in action, och de är bra de här gänget. De var fruktansvärt bra. De följde mig otroligt noggrant. Första gången man hörde det soundet tänkte jag, det här får man inte höra ofta i sitt liv. Gemenskapen man får, den här euforiska känslan att man tillhör en grupp, och att man märker att utifrån sin egen nivå så kan man skapa något helt fantastiskt som det blir här. Man får se yttersta eliten och man får möta småknattar som härskar instrumenten som det vore det lättaste. I dagarna tre så höll vi på och repeterade stenhårt med den här härliga kören. De var med på den avslutande klarinettrapsodi som avrundade denna fantastiska helg. Vi har spelat sista tonen på klarinettfrossan. Visst var det fantastiskt? Ja, det kan man säga så. Bättre än jag trodde. Nej, jag trodde att det skulle bli bra, men det var en enorm upplevelse att få vara med. Faktiskt. Tack för att du jag vill. Jag är faktiskt lite rörd, så jag har svårt att prata. Stort tack till alla som var med och gjorde klarinettfrossan till en fantastisk helg. Ska jag säga att det är trombonfrossa nästa år?